Avgör med hjälp av algebra om funktionen har nollställen. Kontrollera detta grafiskt. 2309. Ska vi börja med A. Alltså negativ x upphöjt till 2 är därmed x är därmed 1 är lika med 0. Så multiplicerar vi allt med negativ 1 så att jag blir av med negativ a där, negativ 1x där, så har jag x upphöjt till 2 minus x minus 1 är lika med 0. Så har jag x är lika med, PQ-formel använder jag nu, negativ, negativ 1. Så det finns 1 där egentligen. Dividera med 2 plus minus roten ur. Negativ en halv i kvadrat. Och sen minus minus 1. Då har vi x är lika med. En halv plus minus roten ur. Vad blir det? En fjärdedel. En fjärdedel plus en. Och den här bara det vill säga roten ur 1,25 är det va? Är större än 0. Svaret är ja. B. Vi behöver inte räkna. Vi ska bara avgöra. Den andra så har vi x upphöjt till 2 minus 4 femtedelar, kanske det är bra om jag kan använda 0,8 ska det vara, förlåt, inte 0,2. 0,8x plus 0,2. Så att x är lika med, PQ-formel, negativ, negativ 8, 0,8, förlåt, dividerar med 2 plus minus roten ur. Negativ 0,8 dividerar med 2. I kvadrat plus, nej, minus, inte plus. Så det här är 0,2. Ska bara förlänga den. Då har vi positiv 0,4 plus minus roten ur. 0,4 upphöjt till 2 är 0,16 minus 0,2 eller 0,20. Som ni ser nu, det vill säga dvs 0,16 minus 0,20 är mindre än 0. Nej, den finns ingen nollställe. Och sen skulle vi kontrollera grafisk. Jag visar min screen. Så har vi negativ x upphöjt till 2 plus x, nej, inte plus x plus 1. Draw. Och det finns, som ni ser där, den träffar x-axeln. Den andra, exit. Vi har x upphöjt till 2 minus 4 dividerat med 5x. Eller man kan skriva så här. 4x, samma sak som du har skrivit där. Dividerat med 5. Det går bra också. Plus 1 dividerat med 5. Lika med. Draw. Ja, det är inte så lätt att se. Men hoppas att vi kan se genom att vi använder auto. Och sen förstorar vi in. En gång till. In. Det är svårt att se. Windows. En gång till. Initial. Draw. Och sen förstorar vi. In. Oj, kanske det lättare. In. Det är lättare att se. Nu ser vi att den aldrig träffar. Jag vill göra en gång till. Den aldrig träffar x-axeln. Det är därför att den kommer att inte ha nollställe.